Asta s-a mobilit. Ah, e incredibil. Utre kiri gidome sa. Reporteru, dobar den. Zdravo. Dobar si? Dobar, dobar. Здорово. Ready?
Hey, hold on. There you go.
Thank you.
Non
Yeah.
Vad sa du? Nej, vänta, jag...
Vad sa han? Hur var det i koden början, 43? Och du säger inte ett nummer till. Vänta, märker han nu? Det är snusk i så fall. Jag tittar till dig. Jag ska
grabbar, men jag får se vad det är för. Jag måste ju fortsätta. David B. That's so good. Vilja börja löpa, gubbar. Vi kommer in i matchen här. Det är inte långt att slå. Vi är ett mål i slå, gubbar. Kom igen nu. Vi måste vara fan via, gubbar. Vi får inte löpa nu. Jag kommer att vinna. Jag loppar här. Gå in och leta. Kör, kör så det ryker. Hej, lyssna här nu. Lyssna här nu, gubbar. Och sen, vi har Mr. Dejan här. Thank you.
Vänta!
Så mitt arm bara, jag ska inte. Hey, you don't need to be
skål. Det är inte så.
Vad var det du hade för att skjuta? Ja, just det, så känns det stannat. Du kände det. Vad gjorde du då? Nej, jag tyckte det just det.
Vi har en kort. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Ja, da to je potrebno.